Så, hej och hjärtligt välkommen till en ny Youtube-video med Fredrik Stenberg. Och det är den sista djurrelaterade videon. Och tyvärr så är den sista videon för 2017 som ni kommer se. Men vi kommer köra igång med dunder och brak sen 2018. Och det kommer ni få se då, men i januari kommer det börja. Men hej och välkomna fan. Och nu så ska vi köra vad jag fick i julklapp. Så att nu kör vi igång! Vi kan ju börja med lite så här roligare. Till exempel, det här är Knut. På julklappsspelet, alltså det går ju hejvilt på julklappsspelet. Alltså ni andra som har kört julklappsspelet vet ju hur det går till. Och ofta så blir det bara, alltså det är några få saker som alla vill ha. Men jag vill ha Knut, för det står till mig Knut här. Och jag fick Knut, för ingen annan vill ha Knut. Så att det var lika bra där, för att då fick jag Knut. Så att den här ska komma dekoreras mitt rum nästa år i alla fall. Någonting som alltid behövs, det är strumpor. Och jag, någon har öppnat upp dem. Ja, någonting som alltid behövs är strumpor. Och så har jag fått svarta och vita strumpor. Och så har jag till och med fått, alltså, som, jag vet inte om ni ser det, men inuti så här, som ett streck så här, så att det ska kunna färgmatchas. Och det är jättebra, för då vet man ju typ att blå är blå och rosa är med rosa, grön är grön och så. Så jag har bara fått svarta och vita och sen är alla jag tror det är ankelstrumpor, för jag gillar inte andra strumpor. Så det enda strumpor jag någonsin använder är ankelstrumpor. Någonting som jag vill ha haft, eller jag har typ kunnat köpt det själv, men det tycker jag är så dyrt och onödigt. Förutom på Kia, där det är fett billigt. Det är galgar, så att jag har fått 2 paket, 8 galgar, så 16 till galgar. Så kan bli en klädställning, för att jag har för mycket kläder och för få galgar. Så this is so very good. Och sen av tomten som tydligen kom, för det är lite roligt så här att jag är typ yngst i släkten och jag är 18. Det finns en som är yngre än mig, men han är också 18. Så fick jag den här av tomten, som jag sen fick reda på att det var från tomten, så jag var lite besviken. Det stod god jul från tomten och tomten kom, men det var inte från tomten, det var från min kusin. Nej, det är lika bra, fast det inte var från tomten. Det också vågade jag inte öppna den, för mamma har sagt att jag ska visa dig hur man öppnar en bok på riktigt. Och ja, om mamma visar mig om man öppnar på en bok, då ska hon få visa mig om man öppnar på en bok. För då ska jag inte förstöra boken, så att tack min kusin Max för att du gav mig Therese Lindgrens bok. Och av mormor så får man alltid 500 kronor, så det är liksom det är standard, för att hon tycker mycket enklare, och sen så slipper hon det här, det är fel och så, då får man alltid något man själv vill ha. Men det var inte så kul, mamma bara, var dina pengar fick av mormor? Jag bara, det ligger i kuvert, var det kuvert? Och så hade min moster som hade gått och slängt skräp, råkat slänga både, alltså allas julklappspengar som folk hade fått. Man bara, Helene, hur mycket rödvin har du druckit? Du har slängt alla spängarna! Ännu mer jag var på julklappsspelet var handdukar. Alltså det här, de här två började jag med. Och ingen ville sno dem av mig, så att jag har 3 pack Kocke Vesti City Kicker. Och en så här randig och ganska ful men ändå fin. Men den passar, så alltså den är perfekt att ha för att torka bort smink på. För det är ingen annan som vill ha den, och det är jätteperfekt. Någonting jag önskar med mina föräldrar, det var en tjuvplatta till datorn. För när man redigerar och photoshoppar och alla på vad man håller på med, så kan det vara ganska nice att ha en kylplatta, för datorn kan bli lite varm, fläkt, det går på hejvilt. Och då kommer den här finnas här och köra ner datorn. Jag fick även ett lakan med så här resår, för att ni ser det så här resår. Men alltså jag får panik på så här vanliga viklakan, för sen när man vaknar upp, alltså första veckan så går det bra, men sen så kommer man vakna upp att typ att halva lakanet ligger där och halva lakanet ligger där, och sen så orkar man inte lägga tillbaka, men det ligger lalalalalalalala, man vet inte riktigt vad som händer, man bara, jag hopp. Ännu mer strumpor. Och sen ett ljus, jag tyckte det var jättefint, som jag vann i julklappsspelet. Men ingen annan vill ju sno dem mig, så jag vann ett ljus. Jag har fått ett par handskar av mina föräldrar, så jag tyckte det är ganska nice och snygga, för att jag har inga vantar. Och jag tycker att handskar och rock passar väldigt bra ihop. Så att, tack mina föräldrar för att ni gav mig ett par handskar, det är jättegulligt. Av min människa kusin Martin så fick jag ett presentkort på Kicks på 300 kronor, vilket jag tycker är ganska nice. Nu ska jag köpa någonting fint, eller som pappa säger, du vet, en sån här borste. Jag har fortfarande inte riktigt listat ut vad borstar, men jag ska nog köpa borstar av något slag. Och sist men inte minst så har jag fått ett par skor. Alltså de här visste jag att jag skulle få, för jag var ju tvungen att gå med mamma och så och testa dem. Men så här ser de ut i alla fall. För att testa inte dem, så kanske det skulle bli fel storlek och kanske det skulle bli något konstigt och jag inte skulle gilla dem, och tänkte att det är bättre att jag med och köpa dem så att det blir rätt. Och jag tycker de är fett snygga. Tänkte hem till mig rock, sen ska jag köpa bruna handskar och så kanske brun halsduk. Alltså jag kommer bli värsta daddyn, alltså här. Jag kommer se ut som en stilig daddy som går på Östermalm och sippar rosé. Kan man ju alltid hoppas. Det viktigaste i julen, det är inte saker, det är familjen, gemenskapen och allt. Så får glöm inte bort det, och så får ni ha en gott nytt år, så syns vi. Efter nyår 2018 så hörs vi. Puss och kram, ta hand om er så länge, så hörs vi.